Amanda Björkman. Hej Amanda, mitt namn är Anders. Hej Anders. Hej. Du, jag såg på Twitter här den här bilden på Mats Dagelin som var svart. Eller blivmålad. Ja. Du uttryckte att det här är en... Du gillade inte den bilden. Nej. Varför inte det? Vad var det du var ute efter? Jo, min fråga är så här. Det har ju förekommit en debatt på senare dagar om den här jag är Lucia, man ska få se ut som man vill. Okej, okay, du vill ha en diskussion om den där debatten, men jag står nej, här och... Nej, jag frågar precis... varför tycker inte du att Mats Dagelin ska få se ut som man vill med en Lucia-krona? Okej, okay, då förstår jag. Jag står här och ska precis förbereda DNs prenumerantklubb för kvällen. Jag måste tyvärr lägga på nu. Är du men jag hoppas du kan... Har du fördomar? Hejdå.